I rygg på ledaren 2, Jägermeister Akema. 5, Quantum Striking leder med dryga längder när vi har knappt 300 meter kvar. 7, Alfa Svaro försöker snett utvändigt. Längre ut har vi 10, Baron Max. Men det är 5, Quantum Striking som leder här vid upploppets början. Då kommer 7, Alfa Svaro i andra spår och längre ut 10, Baron Max. 5, Quantum Striking i ledningen med 100 meter kvar. 7, Alfa Svaro kommer i andra spår längre ut 10, Baron Max. Det är 10, Baron Max som avgör. Där bilden släppfältet i V4-avslutningen. Snabb ut nummer 2, Jägermeister Akema. Kommer 3, Winner från Simba. Ännu längre ut nummer 5, Quantum Striking. 3, Winner från Simba tar ledningen. 5, Quantum Striking på utsidan. Galopp då för 3, Winner från Simba. Då är det nummer 5, Quantum Striking, som har tagit ledningen. Följde bakom av 2, Jägermeister Akema i rygg. Via tredje spår avancerar 7 Alfas Farao, favoriten, som nu landar först i andra spår samtidigt som 5 Quantum Striking passerar 500 meter på 11,9. Leder med 7 Alfas Farao på utsidan i rygg på ledaren nummer 2, Jägermeister Akema. Andra utvändigt har 4 Kingstein El Romsås, tredje invändigt för 1 Top Deluxe. Längre ner som trea i andra spår nummer 10, Baron Max. Fjärde invändigt 9, Vikens Hot Chili. Fjärde utvändigt nummer 11, Aldo Stard, och attackerar 10, Baron Max via tredje. Samtidigt som vi strax kommer för 1000 meters passeringen. Där framme leder 5 Quantum Striking varvet på 15,6. 7 Alfa Svaro först i andra spår. I tredje nummer 10, Baron Max. Längre ner i kön har vi nu attack i tredje spår också från nummer 11, Aldo Star. Näst sist i andra spår, 6 Bounces Back. Avslutar fältet, gör återkommande 3 Winner från Simba som är sist på innerspår. Strax ut på den sista bortre långsidan, nummer 5, Quantum Striking leder med 7 Alfas Farao på utsidan. Nummer 10, Baron Max, har kommit ner som tvåa i andra spår i rygg på ledaren 2, Jägermeister Akema. Tredje invändigt tar 9, Vikens Hot Chili. 1500 meter gick på 15,7. 5, Quantum Striking in i slutsvängen av 500 meter kvar. Leder med 7, Alfa Svaro snett utvändigt via tredje nu nummer 10, Baron Max. I rygg på ledaren 2, Jägermeister Akema. 5, Quantum Striking leder med dryga längder när vi har knappt 300 meter kvar. 7, Alfa Svaro försöker snett utvändigt. Längre ut har vi 10, Baron Max. Men det är 5, Quantum Striking som leder här vid upploppets början. Då kommer 7, Alfa Svaro i andra spår och längre ut 10, Baron Max. 5, Quantum Striking i ledningen med 100 meter kvar. 7, Alfa Svaro kommer i andra spår längre ut 10, Baron Max. Det är 10, Baron Max som avgör.